Vad roligt att se att alla ni har kommit hit. Det är extra roligt för mig, för jag har nämligen slått vad om att skulle vi inte bli mer än 200 personer skulle jag gå ända hem till Kungsbacka. Så att, jag är jätteglad att ni har kommit hit. Hjärtligt välkomna till invigningen av Centrum för Global Human Resource Management. Alla här vet vad Human Resource Management är, men jag vill säga någonting om prefixet global. Vi ser det globala perspektivet som oerhört inkluderande, det vill säga att det inte bara privata företag som arbetar internationellt med olika operationer, utan vad det handlar om är att det globala är vi alla en del av. Vi kommunicerar globalt, vi reser globalt, vi befinner oss i en global kontext. Så centrets syfte handlar väldigt mycket om den typen av frågeställning. Det är extra roligt att se att det är så många personer som är yrkesverksamma inom området som är här. Och det talar ju egentligen bara för att det finns ett stort behov av mötesplatser för HRM-frågor och framförallt globala HRM-frågor. Jag heter Per Tillander och jag är tillsammans med Linda föreståndare för centret. Jag verkar normalt sett här på Handelshögskolan som forskare och lärare. Men jag är också till 50% HR-lektor på Västra Götalandsregionen. Där jag jobbar som forskare inom ramen för regionens verksamhet och hjälper till att utveckla HR-frågorna. Jag befinner mig verkligen i de två olika delarna. Vi har medvetet valt att dela på föreståndarskapet. Vi är två institutioner, vi är två fakulteter och vi har ju en konstituerande tillsammans. Och vi tycker att det är extra viktigt att vi får till en samverkan mellan akademi, mellan praktik, yrkesverksamma inom offentlig sektor och näringsliv. Men vi måste ju också visa att vi kan samverka inom akademin. Så det är en väldigt viktig faktor. Men det är dessutom väldigt mycket roligare att dela ett föreståndarskap. Eller vad tycker du, Linda? Definitivt. Jag är väldigt glad och stolt över att utgöra den andra delen av den här föreståndarduon. Jag heter Linda Korin och representerar samhällsvetenskapliga fakulteten här på Göteborgs universitet. Jag håller just nu på att färdigställa min avhandling på institutionen för sociologi och arbetsvetenskap. Men det är inte mig vi ska prata om egentligen. Men det som kommer att hända här under invigningen är att jag och Per lite kort kommer berätta om centrets verksamhet och inriktning. Men vi kommer också ha nöjet att lyssna till tre väldigt spännande talare. Carl Bennett som är huvudägare och styrelseordförande i Getinge och Elanders. Katarina Berg som är HR, global HR-direktör på Spotify. Men också vår egen prorektor Helena Lindholm-Schultz. Därefter så kommer vi ha en kort invigningsceremoni och efter det så får vi alla tillfälle att mingla lite grann här utanför dörrarna. Ser vi mycket fram emot. Som ni har märkt så har vi satt lite färgglada lappar på era säten. Jag undrar förmodligen vad det där är för någonting. Vad vi vill med dem är egentligen att ni under den här en och en halv timmarna kommer att ha massa idéer. Ni har redan idéer när ni kommer hit. Vi vill ta del av de idéerna. Skriv gärna ner tankar och idéer om vad ni tycker att det här centret ska hålla på med. Om det kan vara tips på föreläsare, det kan vara synpunkter om den här eftermiddagen tillsammans. Vad som helst. Vi vill alltså vara en dialog med er på ett väldigt tydligt sätt. Så skriv ner vad ni har för synpunkter, fäst det direkt tillbaka. Så går vi och samlar upp det sen när vi är klara här. Vad är då bakgrunden till att vi står här? Jag ska inte göra en alltför lång historia utdragen, utan mer konstatera att det har funnits ett tidigare pågående forsknings- och samverkansprojekt som vi har kallat för 3F, framgångsrika friska företag. Det är ett projekt som hade sin utgångspunkt i att stärka den svenska konkurrenskraften, men framförallt också skapa långsiktig och god personalpolitik. Och det var aktörer både från näringsliv i form av Volvo, där Kjell Svensson och Leif Johansson har varit en av de ledande aktörerna i det arbetet. Och Kungliga Ingenjörsvetenskapsakademin har varit så att säga huvudman för hela det projektet. Där har också funnits representanter från akademin i form av Göteborgs universitet som var väldigt delaktiga i det här arbetet, men även från offentlig sektorn. Och det man kom fram till inom ramen för det projektet var att vi behöver stärka HR-forskningen och förslaget var att satsa på en professur i HR. Det finns nämligen ingen HR-professor i Sverige som det gör i andra delar av Europa bland annat. Men av olika anledningar så har det förslaget inte kunnat realiseras, mest på grund av ekonomiska konsekvenser att inte de medlen finns, utan inriktningen blev istället att försöka skapa ett centrum för HRM-forskning, vilket jag tycker är en alldeles utmärkt idé eftersom det ger en bredare bas. Så år 2012 bestämdes det att ett sådant centrum ska ligga här vid Göteborgs universitet och nu är vi här. Så sommaren 2013 så startades ett väldigt intensivt arbete med att ta fram underlag för ett rektorsbeslut. Så vi får tacka vår prorektor Helena här som klubbade igenom detta beslutet strax innan årsskiftet. Så vi har nu varit igång i 5 månader snart.
Och vårt syfte är att främja forskning, alltså initiera, driva och utveckla global HRM-forskning. Vi vill utgöra ett nationellt forskningscentrum, inte enbart Göteborgsbaserat, utan använda den forskning och de forskare som finns runt om i vårt land för att utveckla den här typen av forskning, men också knyta till oss internationella forskare på sikt. Och vårt mål skiljer sig egentligen inte så mycket från det i projektet Framgångsrika friska företag, utan vi vill hjälpa till att främja den svenska konkurrenskraften och en god personalpolitik för att kunna möta framtida utmaningar helt enkelt. Och vi gör det genom att skapa förutsättningar mycket för mötesplatser mellan akademi, näringsliv, offentliga organisationer, studenter och yrkesverksamma på olika sätt. Och dagens invigning är ju ett verkligt exempel på detta. Här finns representanter från näringslivet, det finns studenter och det finns forskare och akademiker. För att få en starkare koppling, ytterligare starkare koppling till näringslivet och offentliga organisationer, har vi också valt att teckna samarbetsavtal med ett antal organisationer som är med och stöttar oss både personellt och med kapital helt enkelt. Och också vill investera engagemang i det här centret och dra nytta av det på olika sätt. Och idag så har vi tecknat avtal med AB Volvo, Volvo Cars, Göteborgs stad, Västra Götalandsregionen, PVC, Wise Group, Novare, Kappahl, Hogia och HR-föreningen är också med oss. Och det är vi fantastiskt glada och stolta över. Och vi hoppas också att fler företag kommer gå den vägen och vara med och stötta oss i vår verksamhet. Och vi är ju inget fysiskt centrum i den bemärkelsen att vi har egna fysiska lokaler, utan vi kommer ju vara ett virtuellt centrum. Men det är mötesplatsen som Linda pratade om som är den viktigaste. Och den mötesplatsen kan ju ske på många olika sätt. Tanken vi har är ju att naturligtvis jobba väldigt mycket med olika typer av seminarier, i form av forskarseminarier riktat mot olika typer av målgrupper. Men det kan också vara frukostmöten, olika typer av hearings, dialogmöten etc. etc. Men där även vår hemsida www.cghrm.eu.se kommer vara navet i den typen av kommunikation, där vi allt eftersom arbetet fortlöper lägger ut i de event som vi kommer att genomföra. Och hittills har vi genomfört en forskningskickoff och planerar för en forskningskonferens senare i höst. Men det kommer att komma mer events riktade mer mot er yrkesverksamma. Så att det är bara att hålla utkik på den här hemsidan allt eftersom. Vi är inte så aktiva nu på de sociala medierna, men vi har fått lite påstötningar från detta och det lovar vi att vi kommer att bli ännu bättre på det. För jag tror att det är också en viktig del att synas och höras på lite olika sätt. Inte bara genom att en typ av kommunikation ut från oss, utan att hela tiden ta del av det som ni har intresse av. Vi vill också passa på att berätta lite om hur vi egentligen konstituerade. Vi som föreståndare har ju en styrgrupp ovanför oss i den bemärkelsen och vi kommer presentera de personerna alldeles strax. Det finns två rådgivande organ till centret. Vi har ett advisory board som utgörs av främst av representanter från samarbetspartnerna. Men vi har också ett scientific board som kommer att hjälpa till att föra input utifrån ett mer vetenskapligt perspektiv. Ordförande för advisory board kommer att bli Kerstin Reynard som är personaldirektör på AB Volvo. Och ordföranden på scientific board är inte utsedd formellt sett än. Men styrgruppen, vi har ordföranden för styrgruppen, Ola Bergström från Handelshögskolan. Ställ gärna upp. Vi har vice ordförande, Kristina Håkansson. Sen har vi de båda prefekterna från respektive institution, Fredrik Hellsten och Jan Kahle. Och så har vi oss två då som ingår i styrgruppen. Det finns ytterligare tre personer som jag vill omnämna särskilt idag. Kjell Svensson har varit ett namn som har diskuterats och presenterats tidigare. Kjell har varit en otroligt viktig resurs i hela det här arbetet. Han har varit ledande i IVA-arbetet. Han har varit ledande och drivande på att vi ska få till stånd det här centret. Och vi är väldigt glada för ditt engagemang och intresse för det. Annika Fornes, samma sak med dig. Du har ju en lång yrkeserfarenhet. HR-direktör på Ericsson Microwave tidigare, men även andra befattningar. Du har varit jättevärdefull i det här arbetet, så vi vill särskilt tacka dig för dina insatser, att du har bidragit till att skapa kontakter med de organisationer som nu finns här och även andra i framtiden. Och Ingela Palmgren har ju också betytt väldigt mycket, chef för externa relationer som jag har där, som har hjälpt oss med olika typer av kontakter och goda råd som gör det här centret möjligt. Så att det finns ytterligare personer som vi idag också vill tacka, men vi kan inte göra listan hur lång som är. Men alla ni som på ett eller annat sätt har bidragit till centrets förverkligande vill vi på det sättet rikta stort tack.
Och då har vi kommit fram till det roliga att få introducera dagens första talare, och det är Carl Bennett. Carl Bennett är styrelseproffs och huvudägare i medicinteknikföretaget Getinge och tryckerikoncernen Elanders, men också delägare i många andra bolag. Han har ett stort engagemang för samhällsutveckling och deltar aktivt i många sammanhang där just industrin möter akademin, men också offentliga organisationer. Han är också Göteborg trogen på många sätt. Han är utbildad här på Handelshögskolan i Göteborg. Han bor i Göteborg och har också precis flyttat huvudkontoret för Getinge tillbaka till Göteborg. Han har också nyligen avslutat en framgångsrik period som styrelseordförande i Göteborgs universitets styrelse. Så vi känner att det är väldigt roligt, och vi är väldigt tacksamma för att ha dig här idag. Välkommen upp på scen, Carl. Man kan ju säga så att det som står där är ju nyckeln till att bygga konkurrenskraft. Vi konkurrerar om human resources, vi konkurrerar med human resources. Jag skulle säga att det här blir en större och större kamp. Och anledningen till allt det här är att med globaliseringen har inneburit två saker. Det har inneburit en utveckling av möjligheter. Marknaderna har blivit flera, marknaderna har blivit större och marknaderna har blivit ännu mer internationell. Men det har också inneburit en ytterligare sak. Konkurrensen har blivit större. Alltså krävs det att vi verkligen lyckas ta vara på vad detta innebär, utvecklas med detta och bygga vår framtid tillsammans med våra medarbetare. Och jag tycker det är precis alldeles rätt det man gör, att man liksom investerar i detta, man lyfter ut i ett globalt perspektiv och man ser till att man ständigt har respekt för vad det innebär och utveckla human resource-sidan. Det är frågan om att ta vara på människor, men det går inte att sitta still och säga vi har nu en human resource-verksamhet. Utan man måste investera i den, man måste identifiera nyckelfaktorerna och man måste se till att bygga framåt. Då är det naturligtvis vissa saker som man måste ta hänsyn till och framförallt bygga det med. Utbildning är nummer ett och forskning är, skulle jag vilja säga, nummer två. Vi börjar med utbildningen och den börjar ju naturligtvis här, och att bygga kunskapen baserad på vetenskaplig forskning är naturligtvis nyckeln, så att jag hälsar ju denna investering väldigt mycket och tycker att det är väldigt klokt. Vi kan ju också se att när det gäller att bygga den globala sidan så måste man ju förstå vad det innebär att vara global. Man måste förstå kulturer. Man måste förstå hur affärer görs. Man måste förstå hur människor tänker. Och därför måste man naturligtvis investera i detta. Och det har man ju redan gjort genom att se till att vi är internationella här. Att vi har gästprofessurer från olika delar av världen. Och att vi bygger samarbeten med andra universitet och högskolor. Så det tycker jag verkar vara en sak som är på gång. Men att man nu verkligen gör en egen plattform av detta är ju riktigt. Och det finns säkert ytterligare utveckling här. Jag hörde att en professur finns ännu inte på riktigt konkretiserat. Men det kanske kan komma. Ja, sen finns det ju vissa saker som human resources utmanas av. Och det är ju olika sätt att öka kvaliteten. Hur ska man mäta det här? Hur ska man mäta prestationerna? Man kan se runt om i världen när man gör på ett sätt på en marknad och på ett annat sätt på en annan marknad. Det är ingen självklarhet att man agerar likadant överallt. Och det där måste man liksom lära sig i verkligheten. Man måste förstå utbildningssidan. Vad är det som krävs här och nu? Vilka olika strategier finns det i företagen? Vilka marknader vänder man sig mot? Vad behöver man för personal? Kunskap är färskvara och det måste ständigt fyllas på. Jag tror också att utbildningssystemet och liksom dess uppbyggnad, då är det ju viktigt att man ligger väldigt nära vad är det liksom som krävs av olika människor. Och jag vill påstå att vi ser en utveckling som, om jag får säga lite spetsigt, hade alla problemen i världen kunnat
lösas med naturvetenskap, så hade vi inte, eller ekvationer, så hade vi inte haft några problem. Det är ju inte så att man kan lösa allting med ekvationer. Det krävs någonting mer. Därför gäller det ju att framöver utveckla det där som är någonting mer. Se till att vi tar vara på kompetensen. Se till att vi tar vara på det kritiska tänkandet. Se till att vi bygger tvärvetenskapliga kombinationer som gör oss unika, insiktsfulla och väldigt konkurrenskraftiga. Så har vi också lite andra saker. Vi har ju när det gäller att ta vara på CSR, ett mycket aktuellt ämne som vi kan se och läsa om, att detta är ju en del utav den framtida konkurrenskraften. Att se till att man har ett klokt uppbyggt CSR i sitt företag, men framförallt i själva omdömet. Det är en CSR, det är inte bara att det ska finnas på pappret, utan det är att man skapar en värdering bland sina medarbetare, och den värderingen ska naturligtvis bygga på kunskap, men den ska också bygga på en trygg verklighetsförankring och ett klart medvetande av vad som krävs. Jag har verksamhet i många länder, och häromdagen var jag i Indien, och då frågade jag mina medarbetare, ja, hur är det med barnarbete? Och då frågade de mig, vill du veta sanningen? Ja, det är därför jag ställer frågan. Och då sa de, ja, det är ett mycket stort problem. Jaha, berätta nu hur det går till. Jo, här var i södra Indien, i Bangalore och Chennai. Då är det så här att barnen här, många barn, har valmöjligheten på morgonen att antingen gå till ett arbete eller att gå till skolan. Och den stora nyckeln i allt det här, det är ju att se till att barnen går till skolan. Men när barnen ser att familjen lider av att de inte drar hem några pengar, för de är en av de möjliga personer som kan få lite lön, så väljer de att gå till arbetet. Därför de vill inte se sina egna föräldrar, sina egna syskon lida utav fattigdom och svält. Och då kan vi se, det här är ju typiskt en sådan möjlighet där man ser att inom vårt CSR-arbete så kan man vara med och se till att man agerar korrekt i sin verksamhet. Men man kan också vara med och bygga förutsättningar på att de marknader man agerar på utvecklas i linje med de värderingar man har för långsiktig utveckling. Och jag tror det här är en väldigt, väldigt intressant sak som jag tror att vi kan alla medverka till i ett internationellt perspektiv. Och framförallt tror jag att vi kan medverka på både statlig nivå och företagsnivå. Och här gäller det att bygga broar tillsammans. Men det var ett sätt att se på CSR. Det är att vi ska agera själva, men vi ska också sätta oss in i förutsättningarna. Att dra sig ifrån marknader, det tycker inte jag är lösningen. Absolut inte. Utan det gäller att medverka på dessa marknader, men medverka på ett klokt sätt. Och då krävs det insikt, det krävs värderingar och det krävs kunskap. Ja, sen så gäller det ju att bygga en rätt mångfald, för då får man ju en bra värdegrund, men man får också en bra kompetens som kan agera. Det gäller att ha en rätt processutveckling och kunna fokusera på de riktiga och de bästa processerna för företaget. Och sen gäller det inte minst att hitta rätt kompetens och ta vara på den. Att helt enkelt vara ett attraktivt företag där människor vill jobba, det är den stora möjligheten, men också det stora kritiska frågan, att man verkligen lyckas med det. Så jag tycker att denna investering är en väldigt klok investering. Jag hoppas den kommer gå vidare med ytterligare satsningar så att vi kan bygga. Jag har jobbat tillsammans med Kjell som är en stor initiativtagare i faktiskt friska företag också. Men jag tror han och jag delar uppfattningen att vi ser att detta med human resources, det är en möjlighet. Men den möjligheten gäller det att utveckla, och det gör man inte utan att man satsar på den. Och jag skulle vilja säga att vi ser en allt större satsning inom detta område, så att det är verkligen kul att jobba med det här. Här finns möjligheten, och man kan slutligen konstatera att vi blir inte bättre än den omgivning vi verkar i. Så här vill jag påstå att Handelshögskolan ger oss möjligheter att utvecklas vidare, och jag är glad att få vara här och lycka till med denna satsning.
Tack ska ni ha. Ja, vi ska se. Vill du ha några? Frågor från någon av deltagarna att ställa till Carl, så finns det möjlighet nu. Och sen? Jag tänkte på en diskussion du hade med attraktiva arbetsgivare, attraktiva arbetsplats. Vad ser du egentligen ligger i det? Vad ska en arbetsgivare göra för att skapa den här attraktiviteten? Handlar det om löner? Handlar det om värderingar? Eller vad är din bild av det utifrån din erfarenhet? Ja, det handlar ju inte om bara en sak. Det handlar ju om det du säger. Det handlar om naturligtvis löner, det handlar om värderingar. Men det handlar ju om att man har en arbetsuppgift som man kan utvecklas i. Och jag skulle vilja säga att det handlar om en sak till som är väldigt... Ju mer man decentraliserar, ju mer tar man vara på människors kompetens. Det vill säga, egentligen så gäller det, om man ska lite fräckt sagt, så ha så lite chefer som möjligt, för då blir resten så mycket bättre. Okej. Okay. Det var kanske inte det svar du ville. Jo då. Ska vi se, har vi någon mikrofon här, så har vi en fråga här. Jag tänkte höra om hur pass stora förhoppningar kan vi som är med och finansierar det här ha på att Getingen sitter där framme med oss nästa år? En gång till, hur stora förhoppningar? Kan vi ha på att Getingen är ett av samarbetsföretagen här inom ett år? Ja, jag kan ju säga så här att jag är redan rätt så stor samarbetspartner här i huset och redan med både moderbolaget, mitt moderbolag Carlbenet AB, men också med Elanders. Förhoppningsvis så kan vi väl locka in Getinge också. Det är väl det som jag tycker ju att... jag pratade lite grann med Per här just innan alltså rektor Per. Just innan vi startade. Jag tycker ju att det finns goda förutsättningar för det. Och vi kanske kan diskutera en och annan intressant satsning. Det låter ju fantastiskt. Så vill vi passa på att lämna över en liten gåva. Ska vi bara få loss den här. Som består av prisad HR-forskning från både Handelshögskolan men också från min institution på andra sidan gatan. Tack så hoppas mycket. Att du har lite trevlig tack. Lektyr. Tack så mycket. Trevligt. Tackar vi dig igen. Då är det dags för en tredje talare för eftermiddagen här, och det är professor Helena Lindholm Schultz. Hon har en bakgrund som freds- och konfliktsforskare, har också varit chef för samhällsvetenskapliga fakulteten här på Göteborgs universitet, men är nu prorektor. I den rollen ingår hon i universitetsstyrelsen eller universitetets ledningsgrupp. Hon är också rektors ställföreträdare, men har viktiga områden som hon ansvarar för, till exempel internationalisering och arbetsmiljö. Och vi är fantastiskt glada över universitetsledningens engagemang och välkomnar nu Helena Lindholm Schultz upp på scenen. Tusen tack. Och herregud vad jag lärde mig. Och herregud vad gammal jag känner mig. Helena, 49, på universitetet. Om det finns någonting som kännetecknar vår tid överhuvudtaget så är det just globalisering. Och globalisering är inte bara ekonomi och marknad och kapital och ekonomiska finansiella processer, utan globalisering är den eller de processer som innebär att gränser, nationella, fysiska, territoriella, geografiska gränser spelar allt mindre roll för allt vad vi gör. Spelar allt mindre roll för ekonomiska, men också politiska, sociala och kulturella processer. Människor agerar helt enkelt i allt större utsträckning oberoende utav nationella och fysiska gränser. Och det som händer i en del av världen, oavsett om det är en finanskrasch och bostadskris i USA, om det är
tsunamin 2004, en naturkatastrof långt borta, 9/11 i New York, krig, konflikter, pandemier, ekologiska klimatförändringar, så påverkar det nästan omedelbart, har en omedelbar konsekvens i en annan del utav världen. Vi är helt enkelt mer gränslösa, sömlösa. Och det innebär också en ökad ömsesidighet. Och detta gäller, som vi då har förstått alldeles redan, i alldeles hög grad arbetsmarknaden och arbetslivet. Dagens yrkesliv är helt enkelt i väldigt stor utsträckning globalt. Och det kan betyda att man som svensk medborgare söker sig utomlands för att arbeta. Det kan också innebära att man är svensk och arbetar i globala koncerner och tillbringar en ganska stor tid av sin arbetstid, arbetsvecka på flygplatser eller flygplan på resande fot, helt enkelt. Det kan också innebära att man arbetar på plats i Sverige, men åt ett globalt företag. Eller att företag i Sverige söker utländsk arbetskraft. Eller att utländska medborgare, invandrare i Sverige, söker arbetstillfällen i svenska företag eller på den svenska arbetsmarknaden. Jag är då fredsforskare och kriget i Syrien har faktiskt en ganska omedelbar och rak konsekvens på vårt arbetsliv och vår arbetsmarknad. Allt detta kräver en ny och annorlunda kompetens för strategisk rekrytering och jag tror att både Karl och Katarina representerar det sättet att tänka här. Det behövs kompetens om arbetsmarknadens logik, uppbyggnad, lagstiftning och så vidare i andra länder. Men också hur lagstiftningen också på det här fältet blir mer och mer internationell. För det är en annan aspekt utav globaliseringen. Att politiska processer, beslutsfattande och lagstiftning, även om nationalstaterna fortfarande är suveräna i lagstiftningsbemärkelse, så skrivs det allt mer utav traktat och överenskommelser på global eller regional nivå som har konsekvenser för vårt arbetsliv. Det behövs kunskaper om internationella och transnationella företag, hur de funkar helt enkelt. Det behövs kunskaper om hållbara strategier och hur globala koncerner arbetar med socialt ansvarstagande. Det behövs kunskaper om meritvärdering och validering av kunskaper, hur arbetar vi med det egentligen? Det behövs kulturella och sociala kompetenser. Det går inte idag att skilja mellan vad som är globalt, nationellt eller lokalt. Så vad globalisering handlar om egentligen, det är gränslöshet och rörlighet. Och det handlar om människors rörlighet. Och människor rör sig ibland på grund av arbetslivet, ibland på grund av studier, ibland på grund av kärlek, ibland på grund av att de är på flykt, undan förföljelse, terror, våld. Men i alla de fallen så har det konsekvenser och aspekter för arbetslivet och hur det fungerar. Så att det är ganska komplex materia och i grund och botten så handlar det om människan och individen. Därför är det så fantastiskt att få vara med idag och inviga den här centrumbildningen. För det innebär, tror jag, att Göteborg kan bli ett svenskt nav, ett riktigt centrum i Sverige för forskning och utbildning om de här frågorna. CGHRM. Ni funderade inte på att slänga in en vokal där någonstans i akronymen. Bygger också på integrerad samverkan. Det har både Karl och Katarina också varit inne på. Men ur ett universitetsperspektiv så är det kanske inte helt unikt, men det är i alla fall en ganska ny trend och tendens att samverkan integreras i hur centrumbildningen är konstituerad och konstruerad, att det är samverkan som är på riktigt, att det är riktig interaktion, att viktiga aktörer är med här från början och är med via avtal. Och det är till exempel Volvo, SKF, men också staden och VGR, apropå detta med att samverka akademi, näringsliv och offentlighet. Och på så sätt så knyts erfarenheter från olika miljöer och kompetenser till varandra från början på ett aktivt, genomtänkt och integrerat vis. Alltså vi har pratat samverkan på universiteten och universitetsvärlden i hur många år som helst, men då pratar vi ofta om att nå ut med vår forskning, att vi kommunicerar den i monologform ut till omvärlden. Men det bygger inte, den här typen av samverkan bygger inte på det, utan det bygger på samverkan på jämlika villkor. Och det är mycket, blir viktigare och viktigare för oss varje dag på universitet och vid högskolor, för vi behöver
ett jämnbördigt erfarenhetsutbyte. Det är inte vi står inte för kunskapen i de här frågorna, utan det gör ju näringsliv och offentlig sektor. Vi behöver den aktiva samverkan där forskningen kan bli användbar för de aktörer som, och nyttig för de som vi vill ska använda den. Men att vi, särskilt inom ett fält som detta som rör sig oerhört snabbt, kan ta in kunskap och kompetens ifrån näringsliv och offentlig sektor för att veta vad händer egentligen, vad är det som behövs och hur ska vi förhålla oss till det. Så det är fundamentalt med en samverkan som integrerar de här tre benen. Sist men inte minst så bygger centrumbildningen på samverkan mellan två institutioner vid två fakulteter. Och på så vis så utnyttjar vi bättre bredden inom Göteborgs universitet. Det kan låta lite futtigt så ur ett utifrån perspektiv. Men det är ganska stort att vi bygger på integrerad samverkan inom universitetet. Vi får med de sociologiska perspektiven och vi får med de företagsekonomiska perspektiven på ett integrerat och jämlikt sätt. Så arbetsmarknaden är gränslös och global och centrumbildningens verksamhet bygger på gränslöshet och samarbete. Så vill jag också bara säga det att vid Göteborgs universitet så har vi som alla organisationer och företag en vacker vision. Vision 2020. Och viktiga komponenter i den är just globalisering och internationalisering. Vi vill, Göteborgs universitet, behöver bli mer internationella och mer globala. Inte minst ur perspektivet varifrån vi rekryterar vår personal. Vi är ganska dåliga på det. Om man tittar på ledningen vid Göteborgs universitet på alla nivåer så kommer ganska stor del av dem från Göteborgs innerstad skulle jag vilja säga. Så vi är rätt så lokala, på ett sätt lite Grönköping. Så vi behöver en rekrytering som är mycket mer global och gränslös. Och kanske, eller jag hoppas, jag tror att den här centrumbildningen kanske kan hjälpa oss lite med det. Att vi kan också i vår rekrytering få lite råd utav SIG och HRM. Lite svårt att säga. Så med det vill jag säga att jag är jätteglad att vara här. Och tack så mycket för inbjudan och tack för att jag fick lära mig utav Karl och Katarina. Så därmed. Vi ser om vi har någon fråga till talarna här. Har vi en fundering? Okej, då tackar vi igen. Tack så mycket. Då har vi kommit oss fram till den avslutande delen av den här invigningen. Nu har vi haft tre intressanta och spännande talare som har gett oss lite olika perspektiv på de globala HRM-utmaningarna. Nu kommer vi gå över till en mer officiell del där våra två dekaner kommer att medverka. Det är då Per Kramer från Handelshögskolan och det är Birger Simonsson från Samhällsvetenskapliga fakulteten. Så alldeles strax börjar ceremonin. Thank you.
Ja, man brukar ju tala om att man knyter vänskapsband. Och visst kändes det fint, Per? Oh ja. Det tyckte jag också. Men inte första gången, Birgit. Nej, precis. Helena talade ju också om att knyta kunskapsband. Det är ett annat sätt att se på detta. Nu är ju Per och jag redan goda vänner. Och våra fakulteter har också väldigt många vänskapliga samarbeten redan tidigare. På en rad andra områden. Men när vi nu knöt ihop de här banden istället för att klippa av bandet, så är det en symbol förstås för att vi vill fortsätta att knyta ihop våra verksamheter med varandra i en rad nya spännande projekt. Utöver de som redan finns mellan handels- och samhällsvetenskapliga fakulteten, där vi samarbetar redan idag kring utbildningar inom HRM till exempel. Men också inom personalvetarprogrammet, inom Europaprogrammet och många andra väldigt spännande utbildningar. Av hög kvalitet kan tilläggas också. Lika viktigt som det här samarbetet mellan oss är ju förstås att vi får till stånd ett tydligt framåtsyftande samarbete med näringsliv och offentlig sektor inom forskningen på HRM-området. Alla inblandade kommer att tjäna, som Helena var inne på den här kunskapsuppbyggnad som samarbetet kommer att leda till. Näringslivet och offentliga organisationer har tagit initiativet till detta, som jag uppfattar det. Vi är förstås väldigt glada att ni var så förståndiga att ni ville ha den här centrumbildningen vid Göteborgs universitet. Och här är ju också, som redan tidigare nämnts också, en ambition att vi ska satsa på långsiktigt hållbara samhälleliga lösningar, och det samhället inte bara innebär det svenska samhället utan det globala samhället. Och där vi tillsammans över fakultetsgränserna och i samverkan med andra organisationer, offentliga organisationer och näringslivet bygger förutsättningar för en bättre framtid helt enkelt. Grattis till alla som har jobbat fram den här centrumbildningen. Lycka till med arbetet fortsättningsvis att bygga vidare på den här grunden nu som finns för ett fortsatt lyckosamt samarbete. Lycka till! Ja, det är min tur att fylla på här då. Och det är fantastiskt att se Malmstensalen full av så mycket positiv energi. Förväntan inför framtiden och en övertygelse om att vi kommer att gå vidare i det här projektet. Det är ju så att akademins ansvar är att utveckla kunskap och att förmedla kunskap. Förmedla kunskap genom utbildning som är på vetenskaplig grund. Och de här två delarna måste hela tiden samverka. Därmed så bidrar vi till samhällsutvecklingen. Vi garanterar en god kompetensförsörjning för samhället. Att från samhällsvetenskaplig fakultet och från Handelshögskolan så lämnar unga välutbildade människor vars kunskaper inte har passerat bäst före datum, utan det ligger på framkant. Men vi kan inte göra det här i ett elfenbenstorn isolerat från samhället i övrigt. Utan vi måste hela tiden kunna kontrollera vår samhällsrelevans genom referenser till verkligheten. Och därför är en sån här mötesplats som den centrumbildning vi inviger idag så oerhört viktig. För det här är en mötesplats, det är en arena över fakultetsgränser, över nationella gränser, över jurisdiktionsgränser, över kulturella gränser. Och framförallt så är det också en arena för samverkan mellan akademi och det omgivande samhället. Tillsammans så kan vi få det här nya centrumbildningen att åstadkomma stordåd, är jag övertygad om. Och dessutom att vi då gemensamt inom Göteborgs universitet ska kunna ta ett nationellt ansvar för kompetensutveckling inom HRM-området. Så jag
stämmer in i Birgers lycka till alla. Jag vill också tacka alla som på ett eller annat sätt har dragit sitt strå till stacken för att det här har blivit verklighet. Tack ska ni ha! Tack så mycket. Med detta så är invigningen av vårt nya centrum genomförd och vi är jätteglada att ni alla har varit här idag. Men vi är också intresserade av vad ni tycker, så har ni idéer så glöm nu inte att fästa tillbaka de här lapparna om ni har skrivit någonting till oss. Vi läser med stort intresse. Men som tur var är dagen inte slut. Vi ska fortsätta mingla här på utsidan och då får ni gärna komma till oss och oss andra i styrgruppen. Vi har alla blåa lappar på oss och prata med oss om era tankar och idéer. Men tack så mycket för idag. Nu kan minglet börja här på utsidan.